Inte många av er som var med förr i världen. När tv var det en journalist som ledde och fördelade ordet och höll klockan. Medan partiledarna talade och bytte ordet och pratade om vad de själva ville. Idag har man ersatt detta med någon slags skolklass. Längst fram står det två stycken lärare, två journalister. Och sen när man placerat ut eleverna, de åtta eleverna, vid varsin pulpet. Och där står eleven och så säger lärarna, jaha, god dag Lisa och Georg och Gunnar allihopa här nu. Ni är välkomna. Idag ska vi tala försvarsfrågan och sen ska vi tala sjukvård. Ja, men fröken, jag vill tala äldrevård, som de säger. Det får du inte göra, här är det vi som bestämmer vad man säger. Här är det tyst. Och först ska vi säga så att Gunnar och gå upp och tala med Lisa. Ni ska gå upp, kom nu, varsågoda här och kom upp, ni ska ni prata. Och ni får en minut var och inleda. Och sen får ni tala lite fritt. Och vi fördelar ordet naturligtvis, inte blir någonting annat. Är det inte rena katastrofen? Jo. Här har partierna kapitulerat inför journalisterna. Jag står ansvarig inför Sveriges folk inför en mandatperiod. Hur Sverige ska styras. Jag vill säga vad jag vill. Utan att bli censurerad av en journalist från Aftonbladet.